Britney Spears pappa Jamie Spears har gått med på att avsäga sig förmyndarskapet, rapporterar flera medier. Strax efter beskedet skrev Britney Spears om frihet i ett Instagram-inlägg enligt The Sun. Popstjärnan har varit omyndigförklarad sedan 2008 på grund av oro för psykisk ohälsa och drogproblem. Hennes pappa Jamie Spears har varit förmyndare. Under senare tid har Britney Spears velat bli av med förmyndarskapet och har gått till domstol för att det ska bli så. Pappan har inte velat gå med på det utan har vidhållit att hon behöver hjälp. Enligt domstolsdokument som nöjesajten TMZ tagit del av så har Jamie Spears nu ändrat sig. Även om Mr. Spears har blivit utsatt för orättvisa attacker så tror han inte att den offentliga striden om hans framtid som hennes förmyndare ligger i hennes bästa intresse, skriver pappans advokat i dokumentet. Vidare står det i dokumentet att Mr. Spears valt att samarbeta med domstolen och dotterns advokat om att förbereda för en övergång. Britney Spears advokat Matthew Rosengart skriver att de är nöjda med beslutet och popstjärnans jurister kommer fortsätta att arbeta för att få tillbaka pengar som hennes förmyndare enligt dem stulit från henne. Vi är glada att Mr. Spears och hans advokat gått med på att hans plockas bort, skriver han enligt Reuters.